Hej och välkommen tillbaka till en ny video på långsam svenska. Idag är det dags för ett nytt lyssnarquiz. Så jag kommer att berätta för er om 3 olika ämnen och sen kommer jag att ställa 3 frågor om varje ämne. Vi kommer att börja långsamt. Sen blir det lite svårare och den sista blir helt vanlig svenska. Gör ditt bästa för att hänga med. Vi börjar med första ämnet. I min familj har vi en tradition. Varje år under Kristi himmelsfärdsveckan så åker vi ner till Österlen i Skåne. Vi åker dit och bor i ett hus tillsammans. Vi brukar kalla den här veckan för kräckan. Kräckan är 2 ord som vi har satt ihop, nämligen kreativa veckan. Kräckan. Anledningen till att vi kallar den här veckan tillsammans för kräckan eller kreativa veckan är för att varje år så har alla som kommer tänkt ut en kreativ aktivitet som vi alla ska göra tillsammans. De som åker med är jag, Mennes, min hund, min lillebror, min mamma, min storebror och hans sambo och deras dotter Vanja. Och under kräckan så skapar vi och pysslar tillsammans och har det väldigt trevligt. Det kan vara allt från att brodera till att skriva dikter eller att måla med oljefärg. Min kreativa aktivitet det här året kommer att vara... Nej, jag håller det hemligt en stund till. Eftersom Kristi himmelsfärd infaller på olika datum varje år så är kräckan inte samma datum varje år. I år åker vi ner till Skåne andra helgen i maj. Här kommer frågorna. Kräckan består av 2 ord som vi har satt ihop. Vilka? När är kräckan varje år? Och vad gör vi under kräckan? Här kommer ämne nummer 2. Lite svårare. Ett vanligt misstag som många gör inom personlig utveckling är att vi försöker ändra vårat tankesätt för att må bättre och göra andra saker. Men vi väntar alltid tills de nya tankarna känns rätt innan vi börjar agera annorlunda. Det här är ett stort misstag. Varför? Jo, för
Vi kan inte vänta tills det känns rätt innan vi agerar annorlunda. För då kommer vi aldrig att känna att dessa nya tankar är rätt. Hur funkar det? Jo, när vi tror och tänker en tanke, då letar vi bevis för den tanken överallt. Och en stor del av dessa bevis som vi hittar är baserade på våra egna beteenden. Och när man börjar ändra sitt tankesätt, när man vill bli mer positiv, man vill lösa problem, se möjligheter, ja, då är det viktigt att förstå att dessa nya tankar som vi vill tänka, de kommer inte kännas rätt i början. Vi måste börja agera och bete oss som om vi tror på de nya tankarna. För det som händer då är att vi börjar skapa bevis för våra nya positiva tankar, trots att vi kanske inte tror på dem 100%. Så vänta inte tills det känns rätt innan du börjar agera. Bestäm vad du vill att dina nya tankar ska vara och sen börja agera utifrån dem, för då kommer du så småningom att känna att de här nya tankarna faktiskt är sanna. Här kommer 3 påståenden som du får svara sant eller falskt på. Ett stort misstag vi gör är att vi försöker ändra våra tankar. Sant eller falskt? Man måste vänta tills det känns rätt innan man gör något nytt. Sant eller falskt? Man kan ändra på sina vanor och beteenden innan de nya tankarna känns 100% rätt. Sant eller falskt? Okej, nu kommer den svåraste delen. Gör så gott du kan. I sommar ska jag och min sambo åka till Valladolid i Spanien och kolla på paddel. För att ta oss dit så behöver vi först ta ett tåg från Motala till Stockholm. Sen när vi kommer fram till Stockholm kommer vi antingen ta buss eller tåg ut till Arlanda, alltså flygplatsen i Stockholm, för att sen flyga till Madrid. När vi kommer fram till Madrid kommer vi att ta ett tåg från flygplatsen in till typ centralstationen inne i Madrid, och sen blir det en timmes tågresa bort till Valladolid där vi sedan kommer att promenera till hotellet. Det är alltså ganska många olika byten och färdmedel för oss att ta oss ända från Motala till Valladolid. Men det kommer bli superkul. Padden som vi kommer att titta på kommer att äga rum mitt på ett stort torg i stan som heter Plaza Mayor. Och jag lyckades boka ett hotell som ligger supernära det här torget. Hotellet ligger bara typ 100 meter ifrån där hela den här turneringen kommer att spelas. Så vi behöver bara promenera i 1 minut kanske max för att komma dit. Så det känns jätteskönt. Det är också ganska roligt att anledningen till att jag ville åka till just Valladolid och titta på paddel är för att
Turneringen är så häftig i sig, miljön är fantastiskt häftig, men också för att en av toppspelarna kommer från Valladolid. Han heter Arturo Coello och det är hans hemstad helt enkelt. Och förra året när jag såg den här turneringen så var han faktiskt i final, men han förlorade finalen. Och då kände jag att en dag så vill jag se Coello vinna en turnering i Valladolid. Och just då kändes det som att det kanske inte kommer att hända. Men i år så spelar han med en ny partner, alltså Agustín Tapia. Och Coello och Tapia är typ bäst i världen just nu. Till och med bättre än LeBron och Galan som förut var de oslagbara mästarna. Så nu känner jag att det är väldigt troligt att jag kommer att få se min drömfinal i Valladolid och att jag kommer att få se Arturo Coello faktiskt vinna i sin hemstad. Och det känns så härligt. Svårt eller lätt? Här kommer frågorna. Hur många byten av färdmedel blir det för oss när vi ska åka från Motala till Valladolid? Hur långt från torget ligger vårt hotell? Hur troligt är det egentligen att jag kommer att få se min drömfinal i paddelturneringen? Skriv era svar nere i kommentarerna och lyssna flera gånger och se om ni kan hänga med. Bra jobbat! Och glöm inte, vill du ha mer tillfällen att öva din svenska, gå med i min Patreon. Vi har gruppsamtal där vi pratar svenska i små grupper nästan varje vecka. Och du får lyssna på min podd på långsam svenska och alla andra videor som jag lägger upp. Så jag kan verkligen tipsa om att gå med i Patreon. Vi ses där! Hej då!